Känner du laddad för det med Malta nu då? Ja, här sitter jag ibland och spelar poker. Nu har min dator kraschat. Jag är helt devastated. Men ja, här, ja, annars så målar jag, men det var lite för länge sedan. Jag får säga. Det här gjorde jag häromdagen till en kompis som ska skaffa en liten dockskåp. Jag heter Sanna Ekman. Jag är skådespelare. Det innefattar ganska mycket vad skådespelare. Ja, jag dubbar rätt mycket. Gör lite ganska mycket tecknad film. Man hamnar på olika reklamsammanhang. Jag är ibland lärare. Jag har elever som kommer hit och slipar på sina monologer tillsammans med mig. Jag håller på med teater och jag har gjort så mycket tv. Jag har gjort en del långfilmer. Jag gör inte sånt här till exempel. Julstjärnor när det är jul. Ja, det finns mycket som helst. Eller en liten blomma. Om det finns någon fördel att vara skådis, ja, det kanske finns någon liten fördel att man är lite mer van och utsatt för stress och konstiga situationer. Jag tror att det är många nätspelare som inte har spelat så mycket live och blir ohyggligt stressade av att spela live. De är inte alls då var de ska lägga marker och ja, sådana där saker. Så att, ja, jag tror att jag har en fördel att jag är skådis i botten. Vad heter du? Det här är Stella. Det här är den största pokerspelaren av dem allihopa. Hur då? Kan man katter, då kan man spela poker. De får alltid det de vill ha. Malta kan ju bli jättespännande. Jag vet faktiskt inte hur många det är som kommer spela på Malta, men herregud, man har spelat med flera tusen här på nätet och hamnat rätt hyfsat flera gånger. Men tyvärr så har jag inte varit på Magdas pokerskola. Det kunde ha gett mig en del fördel eftersom då kunde jag se hur Magda spelar lite bättre. Så jag kan slå henne lite bättre. Jag gillar inte att hamna tillsammans med Magda på samma bord. Jag tror inte hon gillar att hamna på samma bord som mig heller. Här är min dotters tumme. Ju mer man spelar och ju mer man pratar poker, desto mer lär man sig. Det är som skådis. Man blir liksom aldrig riktigt kanske fullärd då. Det är ju var man sitter, vilka man spelar med och hur mycket man har. Och det där skiftar ju hela tiden. Det är ju inget som är ristat i sten. Ställa. Hoppa. Jo, kom då. Visa nu att du är en hund. Visa att du är mammas hund. Jag är nog lite försiktig, eller jag är väldigt försiktig, men jag tar lite risker och sen så gillar jag att känna folk på pulsen lite grann, var de står. Det beror på hur långt man har kommit i turneringen, helt enkelt. Heads up och så, Heads up är roligt, men det är ju ett helt annat spel än resten av turneringen så att säga. Har du någon taktik här? Heads up? Ja, men den behåller jag nog för mig själv. Jag hoppas att jag kommer heads up. Eller inte bara hoppas, jag ska.